Hej allesammans! Idag tänkte jag presentera lite vad jag använder för utrustning. När jag hoppar på flex tänkte ta några språng idag och då passar jag även på att göra en liten video. Så ja, här kommer det! Sadeln är en CVD. Jag tror det är den modellen Half Deep Seat. Det är min nya sadel, nybegagnad, som fungerar jättebra. Stigbyglar. Gamla modellen av Freejump. Nöjd med dessa. Jättebra tycker jag. Ja, lite trasiga. Magplatta. Alltid magplatta på. Doflex trivs allra bäst med det. Så ja. CVD, Freejump och magplatta från HB Polo. På benen har jag boots fram för att han inte ska trampa sig och inte ska trampa av sig skorna. Vanliga benskydd. Och bak till har jag benlinder och kotledsskydd då han gärna trampar på sig själv bak med ibland när han blir lite upphetsad och stimmar omkring och blir rädd för hästar och sånt. Så detta är vad vi använder just nu. Martingal, en elastisk från Iconic. Ser ut så. Tycker det fungerar bra, en elastisk, det blir inte riktigt så stumt om man skulle köra upp huvudet som det kan bli med en vanlig martingal. Jag är i alla fall jättenöjd att köra elastiskt. Och sedan har vi tränset. I grund och botten ett vanligt träns från Höks där jag satt på en nackpad från Mountain Horse som jag tycker fungerar jättebra. Har en vanlig engelsk nosgrimma, jättelös knäppt. Den är egentligen bara där för att hålla nosnätet på plats. Och nosnätet har jag ju då på grund av hans head shaking. Sedan har jag remontgrimma och det är väl det jag tycker han fungerar allra bäst på. I munnen har han ett vanligt tredelat anatomiskt med ja, D-ringar som ni ser. Det var väl det. Så, japp.